Jag är ju en humanist, oerhört intresserad av historia och kultur. Känslan i slottet är att tiden har stått stilla. Man blir nästan lite andäktig när man kliver in. Man kan boka en afternoon tea. Det som blir speciellt är att du gör det där det var en gång i tiden. Du sätter dig i matsalen där Elisabeth satt och drack sitt afternoon tea. Och du kanske sitter i samma stol som hon har suttit. 'Cause I love you.